Hej hej hörni! Idag är det tisdag och klockan är 9 och jag är jättetrött. Idag har vi varit i Stenungsund och shoppat lite. Sen har vi varit på en badstrand, badat lite. Just nu så regnar det. Jättetråkigt väder. Vi har ätit middag, ätit jordgubbar och glass. Men nu tar vi det väl bara lugnt och så. Men imorgon ska vi på Liseberg och det blir kul. Det blir jätteroligt. Jag är jättetaggad. Sen får vi se vad som händer. Men nu ska vi väl bara sova och sådär. Jag visar lite klipp från dagen. Så hörs vi. Hej då. Hej. Hej. Vad gör vi? Ska du berätta vad vi gör? Vi filmar. Vad gör vi här på stranden då? Fika lite. Jag vill bara bada lite. Ska du bada sen? Mm. Vad har vi gjort förut idag då? Jag vet inte riktigt. Vi har varit på köpcenter. Ja. Var det kul? Nej. Jag vågar inte detta. Det är jättemycket myror här. Nisse! Nu är det din tur! Så kanske det är... Är det